Men fick vi igenom en paragraf där så vi kunde... Den är som Benny, han basisten, vet du, hans pappa, han är ju född på Mastiget och Benny var ju på väg då, va, för att han blev född ute i Mölndal. Man kan ha en liten anknytning så räcker det. Ja, visst, lite grann, så det är väldigt käckt på så. Kan du spela bingo? Ja. Ta nu fram brickorna där, ska vi göra det. Kan du vinna något då? Ja, det hoppas vi. Vi sätter dem länge varenda måndag där, men det blir ju inget. Jag förstår det. Siv Alm är välkommen också. Tack. Mycket välkommen. Du tycker om att spela? Ja, spelar varje måndag. Ja. Och du svarar gärna på olika tävlingar som vi har, för jag känner igen namnet Siv Alm. Jag har vunnit flera gånger på sån här extra chansen och matchen. Och... Har du vunnit på bingo då? Ja, gjort. Ja. Vad roligt att någon säger det. Alla brukar säga att vi vinner aldrig. Både 500 och 100. Titta, det är du. Ja, och nu har du vunnit en hemlig låda. Ja. Den kommer så småningom. Vad säger Lilian Lind då? Jo då, jag spelar. Brukar det gå bra? Nästan varje måndag. Ja, jag har fått 5000 i kläder en gång. Har du det? Jaha. Och 500 kronor några gånger. Du har alltså fått 5000. Du fick alla fem nummerna där på första sidan. Hur kändes det? Hur kändes det? Det var roligt. Ja, var det bara, du trodde inte det var sant först? Nej, det trodde jag inte. Jag trodde inte att tala om när jag skulle vara gäst här nu ikväll. Det trodde jag inte var sant. Ja, det var roligt. Välkomna nu. Och välkomna ni där hemma också. Och välkomna nu och titta alldeles speciellt extra ni som stod i kön utanför tobakisten, Sjuans tobak på Dr. Westrings gata i tisdags för att köpa lotter. Men nu är det ködraget det handlar om. Och först ska vi alltså presentera kön i lite lagom snabb hastighet och sen ökar vi ordentligt. Titta här, ska ni se vilka som stod i kö förra veckan om vi känner igen några. Ja, vi kör lite fortare så att vi kan... Ja, inte riktigt med den fart så jag. Nu. Så vi kan se vad det är. Vi har fått någon liten rand i bilden här. Att det är så när man kör lite snabbare än vad man egentligen ska göra. Dr. Westrings gata i Guldheden alltså. Som väl kanske inte var så där jättelätt att hitta för alla som ville ta sig dit. Det var kön slut och nu ska vi köra den med en väldig fart. Och efter 45 sekunder så säger jag stopp. Och då ska pilen stanna över någon där och vederbörande kastar sig i en taxi. Och åker inte till något annat ställe nu än Anders Perssonsgatan 18. Så att ni kommer rätt nu och inte åker där vi har varit förut. Här kommer kön igen. Som vi kör väldigt fort med en pil över huvudet på dem också. Ska vi ha pilen också? Här kommer den, ja. Nu tar jag tiden här. Det har gått 5 sekunder. Känner du någon som står i kö där? Ni kanske står där själva, tjejer? Nej. Nej. Ingen masterspark där heller, eller? Som du känner igen? Han tittar nu så han hör inte. 15 sekunder kvar. Ska vi se vem som blir den lyckliga ködragsvingaren idag. 5, 4, 3, 2, 1. Stopp! Jaha, där har vi en dam. Där är ju en tydlig dam där bakom. Men lite antingen är det någon röd hatt. Hon har också en roströd i håret, glasögon. En tjej där som kastar sig nu i en taxi, skyndar sig ner till Anders Perssonsgatan 18. Anders Perssonsgatan 18 som ni ser blinka fram här i rutan så längst ner här nu då. Skynda dig nu och åk hit. Du har vunnit en hemlig låda. Du får den 15 eller 16 hemliga lådan när du kommer hit. Mycket välkomna. Och ni där hemma, nu sätter vi igång. Nu gäller det. Spel A. Bingospel A. Bingodrag A alltså. Och det gäller en vågrätt rad precis som vanligt. Och ett nummer en gång har man för er som då är nybörjare. Det kommer alltid till undan för undan och många tycker att han vill inte köta om det, det vet alla. Men det är så att det är inte alla som vet och alla tycker det är roligt att vara med och spela så vi ska ge dem en chans. Lycka till nu, 100 kronor för en vågrätt rad. Första numret kommer här. Bertil 12. 1-2. Gustav 59. 5-9. Gustav 52, 5-2. Bertil 1, nummer 1. Ivar 23, 2-3.